Jag ska filma igen. Vad tog du på? Berätta om. Nej, jag vet. Varför? Den där var dålig. Vadå idiot? Ja, men vi spelar. Pausar. Okej, nu är vi tillbaks. Okej, kör. Nu är vi inne. Vi är inne och vi är tillbaks. Vem är uppe? Jag. Amir och jag nere. Är du bra på nere, Ricky? Va? Lite. Nej, varför har jag grejer? Grej. Men gör som jag visar dig. Jag kan ju den. Nej, jag fick precis den. Yes. Ricky, du har den. Vem har... Det fanns en bomb över. Man kan zooma in. Så här gör man. Vill du ta flaggan? Zooma in, det är bättre. Go. Exakt. Vart är flaggan? Där på de sidan. Här är du. Men zooma in så man ser bättre. Zoomar. Just nu har jag flaggan. Nu kan vi se. Har du den? Ja, nu har jag flaggan. Kvar. Jag har den kvar. Det är du, spring. Alltså jag ska ta den. Den är stolt. Kör i duschen. Gå tillbaka och lämna flaggan. Vart? Där vi bor. Där. Vad ska ni göra med flaggan? Där man får poäng av det. Nu tar jag den. Och nu kan du ta den. Vad gör ni med flaggor? Vill filma dem? Nej, man får pengar och allt. Poäng. Ja, Poäng allt. Är flaggan bäst? jag gillar den. Jag också. Yes, nu har jag dödat den. Nej, gå inte alls. Ta flaggan. Nej, du kommer bli död! Walla. Ricky dog. Idiot, sniper, där. Här. Ett, va? Ja, ett, fyra. Det är min. Ta flaggan. Vann. Det Och är vi, halvtid. Är det ni som har tagit 3 och vi flaggor? pausar Amir. Ja, 3 flaggor. jag gjorde 2, han gjorde en. Här. Nej! Kolla. Flaggor, va? Jag ligger etta. Och jag? Jag 2. Halftime. Jag ska bli agri nu. Okej? Jag har agri. Jag ska bli agri. Ta flaggan. Nej, det där är vår. Amir blir agri. Jag måste vara inne. Men du kan kasta den ut. Och sen du kan gå till den. Och jag tar flaggan. Jag förstod det. Det är fint väder. Varför ni Men vi leker? spelar, låt oss vara. Men man kommer hem, man vill se efter jobbet, man vill titta på någonting och vill se. Nej, alltså. Aj! Jag tog av min egen paket. Där är min agri. Agri sätter jag på. Yes! Ja, man filmar bra. Det är bättre att göra bomb. Därför då man kan bomba. Ami, du är det. Jag skjuter båda och med bomb. Duki, bomba inte mig. Agri. Jag kallar för den agri. Min bror. Vem har flaggan? Jag får flaggan. Och Ricky Kommer dog. ta en flagga, visst? Dog du? Får jag Amir köra efter med flaggan? Sen är det jag och Ricky. Yes, headshot. Vem har flaggan? Alltså, walla. Ingen av dem.
Nej, ingen. Leslie har flaggan. Och Leslie. Döda Leslie. Då får du flaggan. Kolla hur länge vi har filmat. Fan. Nu orkar jag inte. Jag Han är redan bredvid mig. Agri. Åh! Jag dog precis som det. En hade flaggan. Nej, Agri dödade. Lady Agri håller på att bomba. Vi ledde 2-0. Där är flaggan. Agri sprängde i dödan. Och jag snor i flaggan. Stackars Agri. Och Ricky har flaggan. Ge Beskjuten. den till Amir. Går det ge ut? En till flagga. Går det att få flaggor? Nej. Vi snor Abonnenter. i flaggan och nu vi ledde 2-0. Får man ett poäng? Jag ska ropa. Jag